Hej, jag heter Elisabeth Löfberg Haglund. Du är kanske lite nyfiken på Tommy Haglund-festivalen som ska vara här i Halmstad veckan efter påsk. Och kanske är du lite osäker och ovan att lyssna på så kallad klassisk musik. Men ändå lite nyfiken. Då är du välkommen till Sturegymnasiet hörsal på tisdagen den 19 april klockan 19.00. Då ska jag prata om hur man kan förhålla sig och lyssna på musik man kanske inte är så van vid. Det kommer att ske på ett avspänt och inte speciellt akademiskt sätt. Välkommen!